Inte så, men det känns så jäkla mycket bättre efter att jag tagit ut den här spiralen. Fram och tillbaka med knumpar i brösten och kände mig jättevätskig och allting. Men inte hormonspiral. For you now, you got 2 minutes of my time, and I don't really break too easily, but I'm worth it, 'cause I'll slip into your dreams tonight. Oh, so give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me break in. You're sweet. You're falling. För nedre extremitet avklarat. Igår gjorde jag lite för övre. Jag följer ju mycket det här Knees Over Toes guy och alla hans guider, och det var det jag köpte hem de böckerna också. Jag tror verkligen på det konceptet, så nu kör jag på det. Så får man måste bara bestämma sig för någonting, så kör man på det. Och man måste ha någonting man tror på och känns bra, så man känner att det känns lite roligt och man känner sig inspirerad. Så det såg ni där, jag jobbar jättemycket med alla såna här små muskler som jag aldrig har jobbat med. Så att jag kör liksom mina tibialisar, jag kör liksom soleus, gastrocnemius enskilt. Jag kör såna L-sit för att träna upp mina hip flexors. Men träna upp alla såna muskler som man inte har tränat, och såna utfall fram och tillbaka i den vinkeln. För att verkligen öva, men ha god flexion i knäleden, ha god rörlighet i höften, ha god rörlighet i anklarna. Så nu kör jag de programmen. Och det känns roligt. Så nu ska jag äta lite kyckling och ris här. Jag hittar någon sås hemma i det här kylskåpet, så det blir jättebra. Och jag tänkte bara säga det med min spiral, för att det var folk som frågade om lite uppföljning på det. Och inte så, men det känns så jäkla mycket bättre efter att jag tagit ut den här spiralen. Alltså jag har haft längre, jag gick ju till Unilabs fram och tillbaka med knumpar i brösten och kände mig jättevätskig och allting. Och det är som att det aldrig, alltså så här, tävlingen också, så det blev inte hård liksom den här gången. Och det här är första gången jag har haft hormon spiral i. Jag har gjort en tävlingsdiet liksom. Och det var ju faktiskt inte så bra. Det är inget jag hade gjort om igen, om man säger så. Så nu har jag tagit ut den, så att nu tänker jag inte sätta in något nytt sånt. Alltså nej. Jag har haft alltid kopparspiral innan, så om någonting så sätter jag i en kopparspiral igen. Men inte hormonspiral. Det händer inte. Vissa har, alla har ju olika erfarenheter med det. Men för mig så var det ingen bra idé. Eller jag kände för att min kropp inte svarade bra på det. Fick massa klumpar i brösten och allting. Alltså de har ju liksom krympt ner nu igen. Det är inget konstigt alls med dem nu. Så mycket saker, jag känner mig typ såhär, nej. Så var det med det. Ingen hormonspiral. Eller p-piller eller några sådana saker, för min del blir det. Räcker nog redan med de hormonerna jag har i min kropp. Så att säga. Idag är i alla fall torsdag. Så att jag har varit inne med Karl idag och fixat min dator i Göteborg. Och sen så har jag suttit och redigerat massa. För imorgon är det fredag. Då ska jag åka till Linköping och ska vara en helg sedan i Västerås. Och jag är så taggad på de här 3 dagarna. Alltså jag längtar så otroligt mycket. You and I till the end, don't be
Okej, okay, we are on the road. Jag är på väg till Linköping, så träffar jag Johanna. Vi ska ha en sån trevlig kväll tillsammans, gå morgonpromenad imorgon. Jag är så galtaggad på det här. Och efter det så ska vi vidare till Västerås, där vi ska ha fotograferingen. Är det för mörkt? Är det bra ljus? Vem vet? Jag har bara stannat och gått på toa och tankat lite sådana där saker som man behöver göra när man är på vägen. Jag öppnade nu en av matlådorna jag förberedde i morse. Jag måste alltid ha med mig matlådor och mat när jag åker, och äpplen och frukt och allting. För att ifall jag blir hungrig så måste det finnas mat tillgängligt, för annars blir jag inte en rolig människa att ha umgås med. Man ska göra, det är bara för att man är en billig restaurang, så ska man göra så, för att pinnen har flisor i sig, så ska man vifta dem liksom. Men de går inte sönder om man gör det, eller? Nej. Fläkten är helt galen, den går crazy varm. Men jag tänkte inte på den i natt. Nej, jag tänkte inte jag ville prata, men jag kände bara att jag kollade en kameran och bara hej. Ja, så kan det vara. Alltså jag är typ, vi har sovit väldigt bra, men man är trött. Ja, så är det ju. Men jag får ändå vara nöjd, 8 timmar. Och så var borta. Vi sov ändå 8 timmar, det var ändå väldigt bra. Ja. Och sen var det en snabb morgonpromenad. För att ja, det är såna här scheman som vi fick ses och bara så. Ja, och jag kollade och fick 1000 steg. Vi fick typ samla 9000 kvar på dagen och samla. Exakt, exakt. Nu är det så att jag har fått smaka Alice nya PBO. Cactus Lime. Du har inte smakat den ännu, eller? Nej, jag ska smaka. Ja, så du ska smaka nu. Ja. För så här är det ändå, alltså inte så man har fullt kanalen. Då har ändå Johanna gjort ändå smaktesterna om och om igen och filmat med den en gång. Så att nu är det en first try här på Cactus Lime. Det här blir spännande. Jag dricker bara massa reload för att jag är beroende av saft. Det här blir riktigt spännande för att jag har höga förväntningar. Ja! Jag har hypat det så jäkla mycket. Och alla som har smakat hypar också. Ja. Så nu är förväntningar typ här uppe. Och så har man det lugnt liksom, man får känna efter. Man får liksom... Det dricker lite, känna efter liksom, vad tycker du? Så här... Alltså den här var jäkligt god. Den var skitgod. Det var väldigt söt samtidigt som det var sur liksom. Men jag tycker alltså den är verkligen med båda två, för mango är bara söt. Den här är typ söt och sur. Exakt, första man känner. Första är den söt och sen så kommer det sura efteråt. Ja, men första gången jag drack den så var jag såhär, är det här verkligen rätt smak? Och sen så när jag verkligen hade med mig hela, alltså såhär, körde en halv burk liksom med den. Så bara, okej, okay, den är väldigt trevlig. Den här var extremt trevlig. Ja. Det här var den bästa hittills. Plus att det är 25 mg koffein på den. Så det då kan vi konsumera alla våra energidrycker. Som jag inte ska... jag tänkte bara... Hörde någon från som har Celsius bara... Ja, sen så har man Celsius. Så jag och Johanna drickade en Celsius i morgonen bara... Jag har energidrycker. Jag bara, nej, nu är det Nocco som gäller. Bara, förlåt. Backing off, backing off. Men okej, jag har druckit energidryck. Ja. Punkt. Vilket är häftigt. Nej, så då ska man också säga att man kan dricka den sent på kvällen. Ja, exakt. Och ta en skopa och ändå kunna liksom sova. Det är faktiskt väldigt, väldigt skönt för att jag tränar alltid på kvällen. Ja, och då vill man liksom inte ha 200 mg koffein. Så väldigt, väldigt trevligt att vi fick umgås och ses här i Linköping. Och det är så sjukt timing. Ja, vi ringde ju varandra i veckan. Och bara, vad händer i livet? Vad ska du göra framöver? Jag bara, jag ska till Linköping. Och alltså bara, va? Nej. Jag bara, jag också tänkte åka till Linköping. Ja. Nej, men alltså vi planerar utan att planera. Ja, men det är det som är skönt, att det bara faller samman för oss. Och vi ser ju ut som två. Jag behöver inte ha den här jättehemskt. Men det bara, vi behöver inte planera, utan det bara liksom planeras och så, ja, så här, det löser sig. Ja, så det är allting så lätt också. Så vi har planerat en vecka i sommar också. Och Johanna bara, men du vecka 29. Och jag bara, men då tar jag ledigt vecka 29. Så det är inget konstigt, det är inget jobbigt någonstans. Nej, det löser sig alltid. Ja. Ja. Så i sommar ses vi hos dig och sen hos mig. Och förhoppningsvis en resa till Cypern. Exakt, exakt, exakt.
Det är bara vi. För vi lever våra bästa liv tillsammans. Ja. Okej, okay, skål på den. Så ska jag åka till vidare till Västerås för fotograferingen. Och Johanna ska gå på en fysioterapeutfest. Kul. Den är taggad för uppdatering. Ja, det blir jättespännande. Mm. Utomhus. I regnet. Skål. Utomhus i regnet. I shouldn't be standing with a heart that's so heavy. I shouldn't be up with all the weight that I carry. Don't know if it's right, but I'm sticking with you. You're my only vice, I'm dependent on you. Love's for the wicked, I know this shit too well. I talk, you don't listen, still I'm under your spell. I think I'm addicted to feeling bad as hell. I can just let you go. You're the one I wait for. Vad fin, den här var faktiskt bättre på dig. Svarta. Ja, den här sitter till dina bröst, är mycket finare ut också. Men här blir mer, den här är ju mer ordentlig. Åh gud, vad fint det var ljuset här, wow. Oh my god, det här var typ en bild. För att, kan jag ta en bild? Kan jag trycka här och ta en bild? Ser man? Ser man linje? Vänd upp lite nät. Och dra på den här. Åh, vad fin det var rumpan också. Den var lite crush. Jag ser ju en liten linje, men det är... Nej, det är för ljus. Alltså, det måste vara mycket mer färg. Nej, vi inte ens ser de här ögonen. Kan inte de kameran. Precis där inne. Ja, ja. Okej, nu är vi på hotell här i Västerås. Det här var exakt samma hotell som faktiskt vi var på när Linn tävlade i Västerås. Så att det var inte jättelänge sedan jag var på det här hotellet. Det var ju ett halvår sedan, lite mer. Så bodde jag på det här hotellet. Så att vi åker ju mycket fram och tillbaka runt Sverige. Alltså det var verkligen som när jag kommer på alla vägarna överallt. Jag bara, ja, men jag har ju varit i Västerås flera gånger. Så jag åker så jäkla mycket bil och transporterar mig överallt. Men Jantana ska släppa en ny produkt, så att därför var vi här i den här fotograferingen. Så att Lisa och Sebastian fotades på morgonen tillsammans och jag och Jessica körde nu på morgonen, eller efter dem, och tills nu. Klockan är snart 6 och vi ska åka till Järning och äta hemma hos honom. Väldigt, väldigt trevligt ska det bli. Jessica är ju på diet, så hon ville verkligen träna. Så att hon är nere på gymmet och kör lite någonting. Tänkte faktiskt gå ner till henne och kolla vad hon gör för någonting. Och så ska vi alla äta hos Jani, så det kommer bli väldigt, väldigt, väldigt trevligt. Så får vi se om ni får följa med eller om ni får stanna här hemma. Alltså jag har blivit så spraytannad idag, va? Jag har ju fast olika färger i ansiktet och allting. Men det är faktiskt väldigt skojsigt, alltså, att vara på lite hotell och transporteras runt lite och sova här en natt och äta lite hotellfrukost imorgon. Det är inte helt fel. Och då tar man lite morgonpromenad med Lisa och de catchar upp lite, för de var ju på EM och gjorde hela den grejen. Som jag, ja, jag har ju fortfarande ångest och FOMO för att jag inte var med det, men så kan det vara. Och det behövs ju nu som sagt rehab för mig. Okej. Okay. Dreaming about the good days when you put me first, baby. When you used to call me just to say that you miss me. Don't know how we got here, but I blame you. And I blame myself just for sticking with you.